Tvivlet ska vi på repeat för att slippa det. När ingenting är som det ska, när allt som sades var bara bra, fast det var som om någonting kvävde mig. Så kan jag stanna kvar och vara i dig. Denna gången ska jag stoppa. Så kom vad som. För Sveriges reggae-drottning Syster Sol som kör live här idag. Välkommen hit, Amanda Winberg. Du, Syster Sol pratade tidigare om så här reggae och hur den har influerat henne så tidigt. Har du någon sån musikstil som du tidigt kom i kontakt med? Ja, alltså absolut. Det är ju hiphop för mig som jag har blivit inspirerad av. Absolut. Och liksom ta in det i pop som är det jag egentligen alltid har sjungit. Men så har jag lyssnat på hiphop och så. Reggae då? Jag har lyssnat på reggae, absolut. Ja. Men det är inte något som jag har tagit in i min musik. Nej. Men det här är liksom folk så. Ja. Det är nice. Jonas, reggae? Ja, varför inte? Ja, varför inte? Reggae och grytor, funkar det? Ja, absolut. Ja, men Amanda, vi ska prata mer om en liten stund. Och du, grattis till i fredags. Tack så jättemycket. Eller hur? Du var lysande. Tack så mycket. Men innan dess så är det lite nyheter, sport och väder.